Välkomna igen till en utflykt i Åsele för sådär cirka 100 år sedan. och Vi ska göra detta tillsammans med en kvinna som hette Hulda Rådström. Och hon var fotografist enligt vad som står. och Hon utbildade sig i Örebro i 1899. Och hon återkom och har gjort många fina bilder om det gamla Åsele. Och vi ska följa med henne idag. Och hon är på väg upp i 1850 års kyrka och vi ska upp i tornet. Och hon kopplar in sitt teleobjektiv och hon riktar det emot söder. Och det gör hon eh, mot Vasagatan. Och hon gör en överblick över takåsarna. Och hon gör en zoomning in mot där där det bodde pressbordstorpare. Och Vi ska möta ett antal pressbordstorpare. Ni ser på bilden här, så är det pilar till små hus i bakgrunden. Och Det är ett område som var pressbordstorparnas. Och det är en kartbild, eller en, en fotobild här, som visar en gräns emellan det som var municipalsamhället och det som var pressbordstorparnas. Och vi ska titta över staketet vid Vasagatan, där Hulda har fått in ett antal bilder som inte tillhör municipalsamhället och inte tillhör kyrkbyn. Utan det är ett helt eget område som inte har skrivits om så mycket här i Åsele. Och, eh, vi ska titta här på en, eh, en och samma bild. Och, eh, här finns det lite text. Eh, till pilarna som går till de olika husen. Och ni ser att vi har ett parallellsamhälle. Vi har kyrkstan från 1860. Och vi har municipalsamhället från 1899 och 1907. Och så har vi pressbordstorparna från 1884. Och Man hade då cirka 1912 tre olika samhällen som levde parallellt. Och jag har lagt in en närbild på ett av husen en smed, Wilhelm Lundblad, längst bort. Det är på Villavägens förlängning. Här finns det en liten beskrivning på den smeden Wilhelm Lundblad. Han hade ett par söner också som byggde hus på andra sidan vägen här. Ni får läsa själva om, om det här. Här kommer den här bilden igen. och Det visar alltså en annan text än den tidigare. Men det är samma uppdelning på bilden, tre parallellsamhällen. Och det var alltså det som kom fram i Huldas perspektiv. Jag vet inte om hon hade en avsikt att hon skulle få med de här prästbordshusen. Eller att det var bara en tillfällighet att de råkade komma med. Här är ytterligare en bild fast lite förändrad med en annan text och ni får följa pilarna till de olika husen. Vi ska i mer detalj gå in på ett eh, cirka dussin olika utav de här husen för att se hur de eh, såg ut och vilka som bodde där och så vidare. Den som åstadkom de här prästbordstorpen. Det var en, en prästman, en prost som kom hit 1884. Och Han dog 1917. Och Här sitter han med familj och eh, även Fredrika, prästen är med. Och Han var den som skapade möjligheten till Prästbordstorp. Ni vet, kyrkstugorna fick man ju inte bo i. Utan det var bara vid kyrkhelger man fick tillbringa eh, tid i sina eh, kyrkhus. Men fick man möjlighet att arrendera mark vid sidan utav kyrkstugorna så ville man ju gärna det. och Det var då cirka 100 arrendatorer som skaffade sig mark vid sidan utav municipalsamhället, vid sidan utav kyrkbyn. Och de fick bygga hus och de fick då en ganska stor jordbit så att de kunde försörja sig. De kunde ha några kor och de kunde ha höns och grisar. och På så sätt blev de helt, ja, eller nästan självförsörjande på den lilla jordlott de finns. Och denne Johannes Arbman han har skrivit en dagbok på 106 sidor där han visar eh, vilka som var med från början här 1884 och 85. Eh, jag har inte tagit med alla dagboksblad men jag har tagit med ett par. Och, och här visar han också eh, var, varje dagsverke man gjorde dagsverken från början. och Ett dagsverke för en man var värt 2,50 och för en kvinna 1,75. Och Ni ser en lista där som ni själva får gå igenom. Dagboken finns på hembygdsgården. Den första pressbordstorparen som utnyttjade det här, det var B.A. Och eh, Han fick då sitt område eh, 1897. Och ni ser bilden till höger längst ner eh, där eh, de där ladorna en gång stod. Det var det första pressbordsarrendet som B.A. Jonsson skaffade sig. Och, eh, detta upplevde kyrkan eh, positivt. Han säger själv i ett protokoll här, stämman förhåller sig enhetligt ense att sådana ärenden bör befordra bostället snarare uppodling. Och eh, kyrkan fick då en möjlighet här att eh, få inkomster till prästbordet. Eh, bordet, det var ju eh, kyrkans område och de skulle ju eh, klara sig på det här ekonomiskt. Och eh, då kunde man ju få arrenden på den mark som låg i träda. Söderut så kallas det här för mensalhemman. Man fick alltså då pengar till bordet och till kyrkan. Och Det vill man tydligen fortsätta med efter den första erfarenheten här. Här visar en karta från 1922. Där prästbordet eh, har eh, sina olika arenden inritade. Ni ser municipalsamhället, kyrkstan och skolbordet. Och resten är alltså prästbordet. Kartan är ritad av Yngve Ostwald. Den här är lite förstorad och vi står alltså med Hulda uppe i kyrktornet. Och pilarna som ni ser det är Ditåt hon riktar sina, sitt objektiv för att då få in bilden utav det här arrendeområdet som vi såg lite dunkelt över hustaken. Här är en karta som Åsele Idrottsförening, orienteringssektionen, har ritat 1963. Och det ser ni, där har jag ritat in en röd cirkel, en röd oval. Och det är det område som vi alltså nu ska titta på. Och det är där Huldas foton också eh, visar. Det fanns flera sådana här prästbordsområden, men de berör jag inte nu. Vi återkommer till dem senare. Men det är alla de som är uppräknade här. Den modell jag har gjort över pressbordstorparna som finns på hembygdsgården visar alltså den här cirkeln också. Lite orientering här. Ni ser var Bryggaregatan ligger. Och ni ser det vita området. är alltså kyrkstadsområdet och municipalsamhället. Men den röda ringen, den tillhör inte utan det är det här särskilda arrendeområdet. Och ni ser några siffror, 2, 3 och så vidare, och det är de olika arrendehusen eh, som ligger där. Jag har tagit in ett av husen här. Eh, ni ser ett gult hus längst upp till vänster. och Det är så kallade eh, Braskatorpet. Och, eh, det finns lite skrivet om detta. Det finns några pilar här också. Ni får följa. Bilden är från 1915 ungefär. Vi ska rikta oss mot området eh, där tingshuset är. Och ni ser tingshusgatan vad den är så ni kan se var ni befinner er. Och då har vi nedanför tingshuset har vi ett rött hus, Erik Bergström. Han var rättare. Och det låg precis i hörnet mittemot Amalienborg som låg på skolbordsområdet. Och sen har vi ett rött hus längre ner utefter Bryggaregatan. Och där har vi eh, Mor Dahlins stuga. Ni har sett det här huset som ligger delvis in på en trottoar. Och Det finns en liten aluminiumskylt där också. Och där bodde, eh, det man sa, Mor Dalin Och den som har de som har berättat för mig om Mordalin delvis, det var Karl och Sture Forsman. Här har vi Erik Bergströms hus som låg på något som kallades Holmlundsgärdan. Det var arrende nummer fem. Och här kommer vi till mor Dahlin och stugan. Fotot på mor Dahlin, eller Karin Dalin är taget ifrån gamla ålderdomshemmet som låg på vägen emot Söråsele. Och det upphörde det åldronshemmet när Åseborg kom till ungefär 1960. Huset ligger i korsningen Bryggaregatan-Bagarögatan. Vi tittar vidare nedanför tingshuset. Nere på Dalgatan, där har vi Marcus. Marcusson. Och vi har på Undergatan, Kristina Hägglund. Men det huset finns inget foto på utan jag har tagit in hennes kafé. Och sen har vi nedfarten till Trillen, Olof Hansson. Mer detalj på Markussons på Dalgatan. Det finns en skylt också uppsatt på, det, på Lagos delen. Här är det gamla huset. Ner mot trillen, Otto Hansson. Det har funnits en lager också vid sidan här, men den är borta. Där har vi Bondegatan, som ligger också där. Lite sydväst om tingshuset. Och det var då Kristina Häglund. Men hon hade då kaféet där vid den nedre handelsplatsen. Gunnar Hägglund, det var faster till honom. Han sprang ärenden när han var ung från bageriet och till kaféet har han berättat. Sen börjar vi på dra oss åt sydväst. Och där har ni hus som ni säkert känner igen. Vi har municipalsamhället här nere och då har vi pressbordsområdet ovanför den röda linjen. Och Det är Lambert Jakobsson, Jakob Renman och sen har vi ett litet sånt här tillnamn, Ekapelle, som är kanske mer berömt. Och här har vi Lambert Jakobsson. Han kom från Storsjön. Och eh, det är klart, hade man möjlighet att bygga så fina hus vid sidan om eh, prästbordshusen in i samhället så gjorde man det gärna och man hade då också ganska mycket jord. Till och med fyra hektar jord hade man här inne i samhället. Och Det ligger eh, utefter Bondegatan. Men det ligger inte parallellt som man ser att det är hus som inte har tillhört från början när man planerade marken. Vi har Renmans hus. Han var postchaufför. Och det är gatan. Och sen har vi då det så kallade Ekapelle. Och det var ett tag sedan han gick bort så yngre kanske inte känner till varken Jutarpelle eller Ekapelle. Och eh, Vi hade här eh, ja, ett, ett, ett köpekontrakt, 34, som jag tyckte var intressant att lägga in här. Och det, det är då Eka-Pelles föräldrar som köpte det här. Och det är då Sotaregatan. Och sen har vi en som kallades för Blomstergavelin. Och eh, de som har berättat för mig här mycket om de här torpen och som jag är mycket tacksam för, det är Jena Norberg och det är Jim Bäck. De har gett mig mycket fin information. Jag har åkt omkring med dem i bil och spelat in vad de har berättat. Det är då det här lite grönaktiga huset strax in till Åseborg. Vi har en murare, Selin. Huset finns inte kvar. Men det låg ungefär där man byggde skolhemmet. Det var därför det revs. Men idag ligger höghusen på det här området. David Lindestorp. Och det fanns då en lag, lagård och uthusbyggnader till det här också. Och sen har vi det som ligger alldeles intill Vasagatan. Och det är Karl David Linds hus. Och huset finns fortfarande kvar. Arrendelott nummer 10. Och här ger Hulda Rådström våra perspektiv. Här har vi en som har berättat mycket för mig också här. Det är den som är dotter till de som hade Fredrikssons lagord här nere och boningshuset som någon har målat på ett sånt här träfat. Och här har vi det närmare. Huset revs på 1960-talet. Lagården är också borta. Och eh, Denna Ingegärd berättar om hur Beas kom dit med säckar utav mjöl för att baka tunnbröd i den här ladegården, Det fanns tydligen ett bageri där. Ja, vi har sett lite grann på de här eh, husen som låg i ett parallellsamhälle till både kyrkstan och municipalsamhälle. Och det började alltså 1884, ungefär. Och fortsatte då till Johannes Arbans död 1917. Men det fortsatte också efter hans död. Och det är först när municipalsamhället börjar vakna till att man måste röja upp ibland kyrkstugorna. Som höll på att förfalla. Och många revs under kriget. Och de sista de brann ju ner 1950. Men på 30 och 40-talet så började man på att göra stadsplaner för Åsele. Och i och med det så börjar man på att köpa upp denna kyrkans arrendejord. Och man försökte att göra ett gatsystem, man gjorde flera försök. Och eh, man tar då denna jorden i besittning och ett nytt Åsele börjar på att ta form. Och, eh, de tog över en jord som alltså var upparbetad och klar för bebyggelse. Och, eh, ni kan gärna ta med hjälp av det här och er telefon vandra runt och leta rätt på de här torpen som vi har sett glimtar utav. Det är alltså en, en del av Åseles historia. historia. Och eh, Hon har också gett en bild av eh, det som var öster om. Det var alltså skolbyn, som också var ett parallellsamhälle till de här tre övriga. Så Åsele har varit uppdelat i olika sektorer och har utvecklats på olika sätt. Här ser ni en, en röd linje också. Det som är Kyrkby, det som är Skolbyn. Skolbyn med det gamla apoteket och som sen blev hotell. Bryggeriet och sen längst bort Schermansudden och det som idag är Trillen. Vi ska återkomma till skolbyn som också har en del intressanta saker. Men även de övriga pressbordstorpen. Vi har bara berört här cirka 12 stycken. Men vi har 70 kvar att titta på. Den som då har gjort de här bilderna och hjälpt oss att titta in i pressbordsarrendena. Det är då Hulda Rådström. Hon hade sin ateljé i hörnet centralgatan och Villavägen. Och där hade hennes man också, han var sadelmakare och han var järnhandlare. Och, hon har alltså eh, gjort bilder som har visat det gamla samhället. Tyvärr förstördes alla hennes glasplåtar efter sin död 1926. En överblick på de områden vi har berört och de olika numren nummer de hade. Det börjar med nummer två som ni ser. Men eh, ettan finns också och eh, ni ser längst ner till höger där. Det var alltså prästgården med ladugård och eh, de arrendatorer som fanns där. Allt det här finns på den hårddisk som finns att köpa om någon är intresserad att fördjupa sig i det här. Och Materialet är alltså hämtat ifrån Åsele hembygdsmuseum. Därmed så får jag tacka för mig och, att, och tacka Hulda som har visat oss runt genom hennes fina bilder över takåsarna i municipalsamhället in i pressbordsområdena. Tack Hulda!